Det verkar ju gå jättebra det här. Ja, det går fint, fint här, säger du. Fint, Sicka. Ja. Vi säger hallå och välkomna till Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så kör vi vidare på Astrid-tåget. Vi har många tåg. Ja. Men vi ska prata om Bröderna Lejonhjärta. Men innan vi pratar om Bröderna Lejonhjärta så ska vi ju självklart säga att vi finns på YouTube. Där vi uppskattar supermycket om ni går in och prenumererar, gillar, delar, lämnar kommentarer och allt det där roliga. Yes. Vi finns ju även på Facebook där ni kan följa oss, Instagram, Twitter och iTunes, Soundcloud och allt det där roliga. Ja, och gillar ni oss så dela gärna med till era vänner som också gillar film. Mm. Så då är det bara trevligt. Precis, mycket trevligt blir det. Men nu ska vi prata om Bröderna Lejonhjärta. Mm. Oh. Det var ju jättelänge sedan Johan såg den här, så jag tror att Johan ska ta tyglarna. Ja, ska ta tyglarna här. Oj, oj, oj. Jo, Bröderna Lejonhjärta från 1977. Mm. Det är ju... Ja, det är länge sedan. Ja, det är löjligt länge sedan. Ja, det... regisserad av Ulle Hellbom. Ja. Är ju också en sån här riktig svensk klassisk barnfilm, får man ju säga. Vi har ju pratat om två Astrid-filmer innan här, Ronja Rövardotter och Rasmus på luffen och så här. Detta är ju mer en saga på många sätt, fantasyaktig och så här. Och det är ju definitivt en mer, alltså, betoning på barnfilm på ett annat sätt, kan jag känna, kanske de andra och så, gjort för lite yngre barn. Och jag som då en man på 30 plus någonting, är ju helt rätt person att sitta och bedöma den här filmen. Men det finns alltid något i Astrids berättande, oavsett om det är bokform eller filmform och sådär, som fångar en på något sätt, kan jag känna. Jag tycker om man jämför med de andra filmerna så är den kanske inte på den här tekniska nivån riktigt som de vi har pratat om innan. Men den har ju en skön berättelse, en skön saga i allt det här om broderlig kärlek och klassiska sagodrag och innehåll som gott och ont och drakar och allt vad det är, och det här stup mot förtryck och så vidare och så. Så det finns väldigt mycket så här universala budskap som är intressanta, tycker jag. Sen är det ju skillnad också när du har en berättelse som vilar tungt kanske på. Vi har ju Lars Söderdahl som Skorpan till exempel, han är så gammal här, och Staffan Görstam som Jonathan och så. Som Bröderna Lejonhjärta. Och skådespelet är lite upp och ner ibland. Jag ser ju den här lite mer objektivt, kan man absolut. Ja, men det är det som är roligt. Ja. Men ändå, det finns ändå en hjärta själv i den här filmen som jag kan gilla. Och så har vi ju allas van Allan Edwall som vi alltid nämner i de här Astrid-bådarna. Som är fantastiskt bra, som alltid är det bästa med de här filmerna nästan. Jag tycker han är fantastiskt bra, så även i denna. Och så. Mm. Verkligen. Ja, som du sa, jag kan ju inte vara objektiv när jag bara filmar. Cause they're amazing. Och jag älskar den jättemycket. Mm. Och jag vet inte, alltså, jag håller inte med. Jag tycker skådespeleriet är stört bra rakt igenom. Alltså från alla. Så speciellt, jag gillar verkligen Lars Söderdahl som spelar Skorpan. Jag tycker han gör ett jäkligt bra. Så man jämför med att hur han har ju varit med i en annan Astrid-film också, Karlsson på taket, han spelar lillebror. Och liksom han har gjort ett jävla lyft från den filmen till denna. Alltså med tanke på hur egentligen, ja, det är mycket som händer i denna. Han måste vara liksom väldigt så här, ja, känslomässig och så här. Jag tycker han gör det jävligt bra också. Alltså Och Olle Hellbom som har gjort den här har ju även då regisserat Rasmus på luffen. Ja, han har gjort de flesta Astrid-filmerna, Astrid, liksom. Så att han är stapel i han Astrid. Han är en veteran. Jag tror att typ alla har sett den här filmen i Sverige, så att vi bara pratar på liksom spoilers direkt liksom. Men jag bara tycker att detta är en sån sjukt vacker film, alltså, och jag tycker den är väldigt konstnärlig gjord, alltså bara att den börjar med svart och vitt och sen att den går liksom över i färg när de kommer till Nangijala. Tycker det är så jävla snyggt och det är så bra, alltså bara öppningen är så jävla emotional, tycker jag. Jag var så här, nästan i
tårar bara i början. Alltså jag typ var 5 minuter in. Jag bara tugs on my heartstrings. Alltså för mig, alltså det ska ju vara svart och vitt så, men jag tycker ändå bilden har lite mer så här sepia ton. Ja, det är mer sepia. Men jag tänkte också säga att jag älskar början på den här filmen. Alltså just också, Johan, du sa liksom att det här kändes mer barnfilm. Men jag tycker denna ändå är väldigt vuxen i sina teman. Håller med 100%. Och liksom sådär, speciellt att man handlar om död liksom med barn och grejer liksom. Det är väldigt, väldigt bra. Det, jag tycker det är ganska mörk, alltså bara så här överlag. Alltså folk så här, alltså det är ändå en barnfilm. Nu i Sverige är vi ju lite mer härdade med våra barnfilmer. Alltså, att, alltså typ så här, men det är liksom så här, folk straight up gets murdered och liksom där är mycket så här anknytningar till andra världskriget liksom. Alltså just precis. Med det här liksom, det är ganska tunga liksom teman och så här för just för en barnfilm och där är ändå liksom blod och sånt också och ja, så det, jag tycker ändå för en barnfilm så är den ganska mörk men det är det jag gillar med Astrid, att hon har aldrig censurerat sig för barn liksom, utan hon så här tells it as it is och det kan vara jobbigt och det kan vara mörkt, men det är liksom hennes filosofi var att barn vet redan allt sånt här och att de vill ju prata om det liksom och den här filmen har ju faktiskt också varit en väldigt stor hjälp till många barn som har varit sjuka och som har vetat att de ska dö. Så har hon fick jättemånga brev och sånt där liksom föräldrarna säger att alltså att barnen var inte rädda längre efter de hade läst för att det hjälpte dem med liksom ångesten och rädd för döden grejen liksom så här, så den här boken har ju varit otroligt betydelsefull för barn, alltså tror jag verkligen. Sen kanske filmen inte lever upp i just de storhets liksom grejerna, men jag tänkte lite det när jag såg den, för nu har inte läst boken, men jag tror att boken hade träffat mig utan på något sätt, men det är bara för att det, man är skadad som man är som lite så här filmnörd och så, när man ser lite på det, hur den alltså dramaturgiskt bygger upp vissa saker och så. Början tyckte jag funkar väldigt bra som ni säger med det här CP-tonen här, när de är i vanliga världen så att säga, innan de kom till Angial, och gillar också när han med Jonathan gick omkring på gatan och lite samma för lite en känsla för han som karaktär och lite så gillar och så. Sen kom till Angial och så. Sen är det ju bara en mer vad ska man säga, alltså temat är så tydligt, men samtidigt så är det också, alltså, kanske lite mer abstrakt berättat lite. Ja. Alltså dialogen är liksom lite mer abstrakt på något sätt jämfört med jag tänkte som Ronja och så, och den kändes lite mer grounded, lite mer naturlig liksom mellan karaktärerna och en annan typ av ensemble i den filmen också och så. Och sen är det ju mycket som är alltså, i tidsannan såklart, men också att det är mycket som är ADR, det är mycket som är dubbat in där och så, och det kraschar ibland lite tycker jag med historieberättandet i den och så. Man ser ju definitivt mer så här flubs i denna filmen än i hennes eller i alltså, tidigare Astrid, alltså man ser grejer i bakgrunden och masker som inte håller och liksom, men jag tror också detta miniatur och sånt. Detta var ju en produktion av en annan skala också, det är mycket alltså, visst att Ronja var också en stor produktion, men ja, det här var ju mycket men gjordes nästan 10 år efter och de hade mer budget. Ja, precis, alltså, det, här, det är det som jag alltid har känt med Bröderna Lejonhjärta, är att historien är för stor och för episk för filmen. Alltså att de hade inte riktigt så här budget och the means till att göra det riktigt justice. Alltså, för jag hade ju lätt velat att den här filmen skulle vara 3 timmar lång. Ja, men alltså typ. Alltså för att jag känner det är mitt största problem med den, är att jag tycker att den känns alltså förhastad liksom, att den är lite rushed. Jag vill att alltså så här, början bygger upp det väldigt bra, men sen när de väl kommer till Nangijala så sätts den plotlinen igång jävligt fort. Alltså man känner att den gör det, vill ta mer uppbyggnad till det och samma med när saker och ting sen händer med den, hela den liksom, så händer det väldigt fort. Jag vill att de ska ta sin tid med att berätta den här historien, för den är så pass stor. Och man hade kunnat göra det väldigt, väldigt episkt. Så det känner jag liksom att hade de gjort en ny lite senare eller så. Remake kanske, på den här. Ja, men absolut. Och det har ju varit prat om det ett tag. Liksom. Precis, det har ju varit prat om att Thomas Alfredsson ska göra en remake. Men det har varit snack om det. Alltså, det var fem år sedan man den nyheten precis, kom. Precis, som jag läste om det. Så jag vet inte riktigt vad som har hänt där. Men vad jag läste då var liksom att de sa att det här skulle vara den dyraste filmen i svensk filmhistoria liksom, och så, och men visst, alltså en remake på denna där man verkligen alltså
lägger produktion och liksom verkligen fetar på en 3 timmars epos hade ju varit fantastiskt. För det är ju mycket grejer, alltså, som är, där är ju grejer som är bortklippt i den här filmen. Alltså, ja, man delar inte på det liksom, utan där finns en tv-version av den här filmen som är längre där det finns vissa scener som är bortklippta från filmen. Men den versionen går inte att få tag på, vad jag vet. Nej. För det är skitstörigt, för jag satt och tänkte sådär, nu är det den här scenen, bara nej, den kom inte. Alltså liksom, jag vet att det är i stallet där, när de ska bli av med hästarna, så kommer ju Jonathan in i Tengil-uniform. Och så skorpan bara, nej, och så tar han av och säger han, känner du inte igen din egen bror? Ja, till exempel, det är borta. Sen är det att de går och letar efter den här ingången också. De hittar inte grottan på ett tag. Man får se att de går och letar och sånt. Och sen till sist att de hittar den. Och samma med hon som blir av med sin man där, också ganska dark. Alltså, hon sitter och gör bågsträngar av sitt hår och sånt, det är också helt borta. Så det är många sådana scener som ändå ger lite krydda i filmen som är borta i den här versionen, vilket jag tycker är jäkligt synd. Samma med han full tängelsoldat som äter fläsk och så här, blir helt drunk och somnar i gräset. Det är så de snor hans kostym liksom. Så, och det är massa sådana scener som är bortklippta i den här versionen, och jag tycker det är jäkligt synd. Ja, är det någon där ute som har den oklippta versionen, så let me know. I'll buy it off you. Jo, men jag kände det också att i början när han sen kom till Nangiala lite, så jag skulle också vilja ha lite mer mellan bröderna, lite precis. Mer utveckling där, så man innan, verkligen känner de här de splittras liksom. Samma med liksom så här, hela den här förrädarplotlinen med Jussi och sånt, där hade man också kunnat bygga upp mycket mer, alltså han har liksom en scen med dem innan, och sen bara liksom är han förrädaren, och sen är han borta i hela filmen, sen när han kommer tillbaka till en scen och så dör han. Alltså, det är liksom, de hade kunnat göra mycket mer med det, bygga upp karaktären och bandet mellan dem, och sen när man får reda på att det är han, så svider det mycket hårdare liksom. Så att det är ju massa sånt, som sagt, så detta är ju liksom ingen så här perfekt film by no means, men fast jag, alltså, I love it to bits. Det är, för mig är detta ett mästerverk, även fast det är grejer som jag hade kunnat ändra. Ja, men vad härligt. Ja, men det är ju så det ska vara. Jag menar, det är ju också, som sagt, en sån här film man ska se när man är liten, och man ska växa upp med den, för det är såna här sagor man landar med sig. Och det gjorde vi. Så jag menar, det är så lätt att bara sitta så här, prata om lite så här tekniska problem som finns i den och lite så, va. Och samma som Tengil till exempel, skurken i dramat, så de bygger upp så här jättemycket kring vad han gör och så här liksom, och sen säger han ingenting i hela filmen, han är inte med så där jättemycket i den heller liksom, och bara, aha, liksom. En del av mig gillar att han inte säger någonting, för det bibehåller så här mystiken kring honom. Men sen så precis, det blir lite som en Sauronskog, men sen så hade jag ju velat ha, i alla fall, jag hade velat se han mycket mer i filmen, att han skulle göra mer grejer liksom. Och fun fact, så är det ju han som spelar prosten i Emil Lönneberg som spelar Tengil, och det är hilarious. Och han som spelar han så här utropare är med i Rasmus. Ja, det är han. Spelar kungen. Ja, det är fan. Där är ju massa så här Astrid skådespelare dyker upp i de flesta filmerna liksom, så är precis. Hubert är ju bunden som Rasmus kommer till i slutet. Ja, just det. Så att det är coolt. Och så har vi Per Oscarsson också, han som Omar, alltid klockrent. Ja. Och han är ju Birk, eller Borka i Ronja. Så att där är ju massa, och jag menar, hon som spelar Sofia Gunn Wollgren, hon är ju så här, har varit med i jättemånga Bergman-filmer och sånt. Hon är ju så här, filmerna har ju aldrig haft problem att skaffa bra skådespelare. Så är det ju. Och den här filmen är ju typ så här, det som tycker jag skiljer den också mycket är att den egentligen finns inte så mycket humor i denna. Alltså alla de andra filmerna är ganska roliga, så man skrattar. Här skrattar man mer åt hur typ egentligen dark det är, och att karaktärerna är så överdrivet onda liksom. Alltså typ såhär, det är dödsstraff på allt och liksom, typ såhär, det är sjukt. Så det är mer att man skrattar så, men alltså egentligen så är det en ganska humorlös film.
Vilket alltså så här, man kan ju titta på månsken. Ja. Ja. Sassy. Det är sassy tängelsoldater i den här efter så här. Ja, okej, det för det. Även när han som vill skära av öron och näsa och sånt. Ja, det är roligt alltså. Ja, de är lite roliga faktiskt. Ja. Och sen har vi, måste ju nämna Katla som jag gissar har ärrat en hel generation. Ja. Faktiskt skrämt livet av hur många barn som helst. Faktiskt. Alltså som sagt, för budgeten och för vad detta är för film så är jag imponerad av den. Alltså, alltså visst att man ser att det inte är på något sätt liksom verkligt, och man ser att det är en maskin. Men liksom. Hej, det är den enda svenska draken vi har. Precis. Svensk film. Så att... Och vissa scener är faktiskt där i grottan i slutet, med när, särskilt när hon är i mörker liksom. Där är det jävligt effektivt, och när hon är över stenen och sånt. Absolut. Tycker jag ser skitbra ut. Den byggdes för övrigt i Pinewood Studios i London, där de spelat in Harry Potter-filmerna. Kostade såhär 100 000 kronor att bygga. Men de hade jättemycket problem med den under inspelningen. Den gick sönder och liksom massa. Jag tror den började brinna lite också någon gång när de såhär, när de skulle spruta ut eld och sånt. Där tänker man bara också, när man blir skadad av såna här stora episka filmer, man bara tänker i en remake hur The Sacking av Törnrosdalen, slaget efteråt hade varit liksom. Och sen då draken i dagens CGI. Vi måste ha den uppdelad så här. Vi måste ha en Desolation of Katla. Men det är där också jag menar med att det är där man ser budget, the restraints liksom på budgeten. Alltså de filmar ju det som att det är såhär mega episkt slag liksom. Men så är det ju inte, där är ju bara ett gäng människor. Det är faktiskt samma folk på båda sidorna. De filmar en ena sidan en dag och sen byter de om till så här och filmar natt i den här. Så de hade liksom bara ett visst antal extras liksom. Men jag tror bara, alltså i en annan regissörs händer lite grann också, alltså oavsett budget och så, för det är också lite dramaturgiskt hur det är uppbyggt, att de är där på fältet och så här, du ser ändå trupperna så, men sen så ja, alltså bara började från ingenstans och så här, och jag bara tänkte, ja, du kanske ändå skulle kunna bygga upp det lite mer med de trupperna och så vidare när slaget börjar, och så att du ändå har lite mer kanske överblick, har lite mer geografi i det, har lite mer kontinuitet i vad som händer och lite sånt, va. Återigen, jag bör inte kritisera. Nej, men jag bara tänker så här, absolut. Idag när man ser den idag, om man ska se en film också som kanske som vuxna kan, alltså man ser med familj såklart, med barn och så, va? Så tror jag när man, men det är ju också en väldigt annorlunda film. Alltså av alla de som Olle regisserade så är ju detta den mer, den som sticker ut. Jag tror att Tage Danielsson som gjorde Ronja hade nog varit bättre lämpad för Bröderna. Jag skulle vilja se hans version av det faktiskt. Jag tror du hade kunnat hitta andra lösningar på de här grejerna. Men sen måste jag gå tillbaka till Katla just, och vad jag tycker gör väldigt mycket för den som karaktär är ju skriket. Det är ett riktigt bra skrik från den här draken liksom. Det var kalla kårar skrik när man var liten. Ja, men precis. Så det är första gången man får se när de sitter där och det bara åskar och sånt, och sen bara man ser henne i blixten liksom. Det är coolt. Ja, för jag gillar ju så bara svansen först och lite vingarna så här liksom, och sen som du säger att de har klippt till en close-up så, så här liksom. Jag kan tänka mig bara hur barn reagerar när de ser det där liksom. Sen är det ju lite convenient i slutet att det bara fortsätter. Alltså så här, först så dör de och så kommer de till Nangijala. Och sen så bara, men hey, wait a minute. There's something else. Men det är det som jag... Efter det, hur länge fortsätter det liksom? Ja, men det är det som jag tycker är så... Jag gillar verkligen det abstrakta grejen med det här. För att Astrid var en agnostiker själv. Så hon var inte direkt så här troende som hennes föräldrar var, som var liksom djupt troende. Och jag tror att det hon gör är liksom att man på något sätt skapar sin egen afterlife. Alltså det var det de drömde om när de levde, den här platsen med liksom tillbaka till så här. Jo, men precis. Och det är därför där vi alla vill. Nej, men det är därför jag älskar sista shot när de bara så här klipper ut till deras gravsten liksom. För det är liksom precis som att här ligger de liksom, och det är deras, men det är det liksom, precis så här, men det är liksom deras version av the afterlife vi får se, och i ton med vad folk tror himlen är, så är det att man skapar sin egen himmel liksom. Alltså, my version of heaven is not the same as yours, alltså liksom typ så här att, och jag tror det är lite det hon försökte göra med det här.
Ja, för man kan ju ta, det tror jag också du har mycket rätt i. Och sen kan man också se det som det här att, vad är det vi tar del av egentligen? Precis, är det bara exakt. Liksom en, alltså man bara ska vara realistisk, är det bara en feberdröm eller exakt. Någonting som skapar man vet ju inte dör i tuberkulos. Precis, exakt. Ja. Nej, men alltså så här, om det är det, och sen eftersom det slutar med att han säger att jag ser ljuset. Precis, jag ser exakt. Ljuset och så här, va. Så att, ja, man vet ju inte riktigt. Det är lite öppet för folk. Och jag gillar det. Det, är liksom, det har en djupare level till den här filmen än vad hennes andra filmer har. Eller så här, böcker har. Jag gillar det liksom. Tycker det är coolt. Jag tycker det är hemskt att mamman satt och sjöng om saker som dog. Ja. Och till att inte kom in alls när hennes barn hustade ihjäl sig och bara, fuck it. Ja, men då, sådär, vad är det här för mamma? Ja, eller hur? Precis som du säger, det är ett väldigt intressant perspektiv kanske från just att det är ja, många barn som dör i världen och så här, sjukdomar och så. Så att, Sen måste vi ju nämna alla så här locations de filmar. Ja, det är delar i Skåne och så. Ja, precis. Mm. Jag tror det är lite så här Österlen och nej, Åhus. Och sen är de ju på Island. Mm. Och i Skåne, ja, de är ju nere i Skåne, men riktigt var. Brösarp tror jag det. Ja. Jag för mig det. Men alltså, bara alla locations, och det ser ju så jäkligt. Ja, det ser jävligt bra. Liksom. Jag tyckte en av mina så här favoritshots där jag nästan fick lite Sagan om ringen vinnar. När man ser de bröderna komma gående och det är väldigt så klippigt och grönt. På ett där innan de kom in vid Katla grotta, tror jag, där precis innan. Riktigt snyggt och så. Jag gillar också den här silhuett-shotsen mot då en dramatisk himmel. Ja. Och så är det bara silhuetter. Ja. Det är alltid snyggt och alltid snyggt. Dramatiskt. Och det är typ så här en av mina favoritscener. Alltså musiken av Björn Isfält. Björn har ju typ så här, han har ju typ skrivit musiken för typ alla Astrid-filmer. Han är ju legend liksom. Och alltså en av mina absoluta favoritsånger är ju bara liksom frihetssången från den här filmen. Och att den ska spelas min begravning. och alltså bara det från det klippet från sången till när de rider ner och den här flöjtmusiken spelar. Alltså det är typ en av de vackraste scenerna jag har sett. Alltså på riktigt. Det är, alltså jag får goosebumps varje gång jag ser den scenen. Och jag blir lite chockad. It's true. Ja, men det är true. Alltså det är fabulous. Ja. Ja, men det var väldigt kul. Ja, alltså hur man färgas av det man vet. Ja, verkligen. Jag tycker det är alltid kul att höra från er när vi pratar om Astrid. Ja. För när jag växte upp med det här och jag växte upp med Star Wars. Och jag märker när jag lyssnar på vår podd där vi gjorde om Ronja, allt hur ni bara brinner för det. Man hör hur djupt här sitter. Och det är ju så det ska vara. Det är ju det som är det fantastiska med det här mediet. Ja. Så det är ju filmer som jag skulle egentligen vilja ha med mig kanske också lite grann och så här med. Men ja, du får med kanske lite objektiv från en vuxen person som inte borde se det här. För det är ju 30 plus Johan som sitter och pratar med 5-åriga Johan. Precis, det blir lite märkligt. Nej, men så sagt på det här att man, men ändå, trots det att jag känner kanske att rent filmskaparmässigt är den lite wonky jämfört med de andra, så finns ju ändå berättelsen i den och den engagerar ju oavsett vad. Va? Så att det är bara det att man skulle vilja ha kanske lite mer bättre dramatiskt upp i vissa av de här stora och det håller jag scenerna. Med om, som sagt. Alltså det, även om det liksom inte tar bort någonting från filmen för mig personligen, så håller jag med om det. För att det är liksom, ja, man känner att fan, här skulle de ha fläskat ut. Och här skulle de ha tagit sin tid liksom. Detta tar jag tid. Det är viktigt. Ändå blir man visst lite berörd av den och kommer till Nangijala en dag. Precis. Själv. Så jag vill också ha en 70-talsfrisyr när jag kommer till Nangijala. Ja. och tights. Och tights. Tights är viktigt. Alltså. Jag kan prata lite om, där finns lite så teorier om hur hon kom på att skriva den här berättelsen. Alltså hon, Astrid var ju en väldigt, hon är en väldigt, eller var en väldigt privat person. Hon liksom så här, när hon pratade med press och grejer så var hon alltid väldigt så här lättspråklig och liksom hon hittade på lite så här grejer och sånt. Så den officiella historien, hur hon kom på den här historien, är att hon liksom så här, hon gillade att gå mycket på kyrkogårdar och sånt. Och att hon såg då gravar där det var brödrar som var så här begravda tillsammans och sånt. Så fick hon en liten idé där. Och sen var det faktiskt när de skulle göra så här press för Emil-filmerna. Så när då han som spelar Emil
var då på presskonferensen, så hade han sin storbror med sig och satt i hans knä och sånt, och de var väldigt så här kärleksfulla och sånt, och där kom hon liksom på den här liksom, att det skulle vara bröder som älskade varandra och så här. Och sen var det när hon var ute i någon så här jättefin dag och tittade upp i himlen och det var så här magiskt blått, och så tänkte hon att nej, de är inte på jorden, de är någon annanstans. Så det är där, det är det hon själv har sagt till pressen liksom, alltså typ så att det är så hon går på den. Men sen har hennes systrar då, Stina och Ingegärd, har kommit ut mer och sagt att hon började faktiskt skriva den här historien när hennes bror Gunnar blev sjuk, och han hade ett för stort hjärta som han dog av ett år efter boken var färdig. Så han var ju sjuk under tiden hon skrev, och de säger att liksom, det var definitivt hennes bror som inspirerade henne till att skriva det bröderna Lejonhjärta, liksom. Alltså just på grund av det också. Så det tycker jag är intressant. Det är lite så här, jag har gjort ett så här arbete om Tolkien, och han var likadan, att han så här, han lät också se händelser i sitt liv påverka hans historia väldigt mycket, men han förnekade det in i graven att det var så. Han liksom typ bara såhär, nej, Sagan om ringen, det finns inga så här allegories eller metaforer i Sagan om ringen whatsoever. Man bara, okej, Tolkien, okej. Man bara såhär, you keep telling yourself that. Och Astrid var lite likadan, hon så här, alltså sa det att hon bara kom på grejer, men det är så mycket av hennes liv och hennes, vad hon har gått igenom, som färgar hennes böcker. Det kan man bara se som till exempel att, alltså, alla pojkar i hennes böcker är väldigt utsatta. De har det väldigt dåligt, liksom, i den här och Rasmus och Mio liksom. Och det är ju hennes, hon lämnar ju bort sin egen son liksom, till ett barnhem i Danmark, och så det är ju clearly, alltså det kan man ju såhär, man behöver inte vara en wizard för att liksom såhär dra de slutsatserna att det är, alltså, göra wizard. Nej, men alltså hon har dratt väldigt mycket från sitt eget liv, och det märks i hennes liksom, i hennes verk. Men jag menar, om det är ett syfte att du inte kanske vill, alltså att du kanske kommer från erfarenheter där det är personer som du känner, så som kanske du känner att du liksom öppnar upp hela världen, för från ett sånt perspektiv kan jag förstå varför man kanske inte vill berätta det, men i annat fall så är det ju liksom bara en styrka. Jag menar, du har alla de här erfarenheterna, och det kommer, vad du än skapar, om det är böcker, film, musik, konst, på alla andra sätt, så kommer du ju alltid ha en personlig prägel på det, liksom. Det är ju det som gör det unikt liksom. Precis, och det är, så det är, jag tror verkligen det är därför allt hon skriver är så bra, för att det just är så verkligt, och hon har, alltså, dragit mycket verkliga paralleller liksom. Och i mitt liv så är hon verkligen så här den bästa författaren ever. I love her. Så för det, mig, absolut, absolut. Det tycker jag så. Men ni har läst böckerna? Jag har de flesta hemma. Jag samlar på hennes böcker. Så jag har de flesta som hon har skrivit då. Och sen har jag mycket av hennes biografier och självbiografier och dagböcksamlingar och sånt. Så jag har väldigt mycket material från henne liksom. Så det är väldigt häftigt. Du följer filmen, boken så. Det gör den, alltså, men som sagt, boken är ju mer utfläskad. Alltså där så läser man boken så får man ju en mer komplett historia än vad filmen är. Så definitivt ska man ju läsa boken om man inte har gjort det. Så det är verkligen rekommenderat. Jag blir lite sugen nu. Du kan få låna det. Jag har flera utgåvor. Så du kan It's all good. Har vi något mer att tillägga om Bröderna Lejonhjärta, Jens? Jag tror inte det. Då säger vi, ni har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. Då hörs vi en annan gång. Tja, tja. Tja. Tja.